ja. Den är designad så för att det är lite lättare att spela när den är fyrkantig. Det är en Minecraft på plate, säger vi. Det sa jag med mina förmodliga replikar var bra. Ja. Thank you.
vill att jag ska räkna in. Jag får väl göra det då. Och du, inga kakor på det här. Så...